Okej, jag tänkte reda ut den här vloggen lite grann. Den blev jävligt konstig, veckans vlogg, helt enkelt. Så att jag kommer komma in lite då och då och förklara lite vad vi gjorde den här dagen. Vad jag och morfar höll på med. Ja, så bara rulla vloggen. Det här varmvattnet, det är inte varmt för 5 öre, det är iskallt. Iskallt varmvatten. Hej och välkomna till ännu en ny vlogg. Och Donna sitter här i bilen och hon är lite, hon är alltid typ så här lite skakig i bilen, även fast hon åkte bil typ 700 000 gånger. I vilket fall, vi är på väg nu och ska köpa lite huvudmunstycken till min förgaser på moppen. Och sen ska vi montera det. Så förhoppningsvis blir det bra. Helt ärligt så jag är så jävla trött just nu, och beroende på att jag och morfar har fixat med moppen typ hela dagen och vi har inte kommit liksom, vi har inte fått det vi planerade liksom gått igenom. Det har liksom gått emot oss, vilket är jävligt tråkigt, plus att hela den här veckan har varit så jävla stressig för mig. Och helt enkelt har det varit en jävligt jobbig jävla vecka. Och jag vaknade upp i morse och kände, yes, nu ska jag mecka lite med moppen. Men så åkte jag iväg till den här butiken. Tjena. Vi skulle kolla på den där. Okej, jag är med den här butiken. Det är inte butiken. Så jag och morfar åkte iväg till den här butiken och tänkte kolla om de hade huvudmunstycken. Men de hade inte huvudmunstycken, vilket var jävligt tråkigt, för att vi var 100% att de hade det, för att det stod på deras hemsida. Men tydligen så hade de inga moppegrejer liksom i affären. Så vi fick dra hem igen och typ skruva lite på tomgångsskruven, och typ lite det. Det var typ det enda vi gjorde. Okej, så tydligen hade inte de där snubbarna på cykelkraft affären, de hade inte de här huvudmunstyckena. Så vi får, jag tror inte egentligen vi behöver byta liksom munstycken. Och det är liksom bara att ställa in tomgångsskruven och lite sånt och bränslenålen. Men kolla på de här nya kopporna. Om ni inte har sett, vad heter det, byggserievideon som kommer ut i fredags. Kolla hur fräsch den här är nu, alltså. Så sjukt jäkla fräsch. Och tack till Two Stroke återigen för att ni skickade ut de här feta kopporna. Och jag har en ny framkåpa och den gör jävligt mycket, alltså. Och bromskopplingshandtagen och bromshandtaget och den är jävligt fin, alltså. Så nu ska vi ställa in lilla förgasaren här då. Sen insåg vi när vi testade det här och när vi hade liksom kört med moppen och ställt in förgasaren lite mer, så insåg vi att själva bromssoken längst fram, alltså bromssoken på frambromsen, den tog i så jävla mycket, för att det var en kolv som liksom inte gick in igen när liksom, när du liksom drar bromsen, då är det två kolvar som trycker upp broms, fan heter det, bromsbeläggen på bromsskivan. Och en av de här kolvarna som trycker ut bromsbeläggen, den hade inte åkt, den åkte inte in helt enkelt, vilket gjorde så att hjulet snurrade. Det var som att du liksom, ja, det var som att en jävla skiva satt emot hjulet hela tiden, vilket gjorde så att den snurrade överhuvudtaget. Jaha, det är så här.
det är dåligt. Ja, det är inte bra. Nej. Så vi åkte iväg till Biltema och sen försökte vi fixa upp det här att liksom trycka tillbaka. För vi tänkte, om vi liksom tryckte tillbaka den så skulle den liksom, då skulle den lossa. Då, alltså antagligen har det varit liksom något skräp som har kommit emellan eller liksom rost eller något sånt. Och om vi tryckte tillbaka den så skulle, vad heter det, själva bromsfogen funka igen. Och såklart liksom så här, byta, vad heter det, bromsvätska och lite sådär. Men det gjorde inte det. Så vi fortsatte timme efter timme och det blev jävligt jobbigt i slut. Och här sitter jag och förklarar denna vlogg. Men helt ärligt så vill jag bara gå och lägga mig i min säng just nu och sova. Även fast klockan är bara 6. Så tack för att ni har kollat på denna veckas vlogg. Jag ber om ursäkt om det var lite sisådär med takgrejer med, eller liksom konversera mer. Men ibland blir det så här. Jag har haft en jävligt jobbig vecka, jävligt stressig. Och ja, jag hoppas ni förstår. Följ mig på Instagram och Snapchat. Den här voice cracken, den var för er alla. Vi ses nästa vecka, ha det bäst. Puss och kram.